whatever sort gets you some, or... Yeah, who out of more. Sedlarna in i valvet. Radio Stockholm. Idag är det lördagen den 24 december. Det är julafton. Och vi önskar er allihopa en riktigt god jul. Programmet börjar med att Göran Stenlund sjunger julsånger. Vid orgeln sitter Lennart Järnestrand. Mm.